Nej men hallå, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till kanalen och nu är det alltså dags för oss att reagera lite på de snyggaste målen i Allsvenskan från omgång 21 till 25, näst sista delen på den här säsongen. Sorgligt. Nej men som vanligt är det Allsvenskan Production som har skrapat ihop det här och det här är alltid roligt att reagera på. Vi brukar ju som ni vet då gå igenom det snyggaste målet i den här videon, ta den till det grande finale som vi kommer ha när säsongen är slut. Då kommer den videon någon gång där den veckan efter där när säsongen avslutat, så ni vet. Glöm inte gilla videon för mer sånt här. Glöm inte prenumerera på kanalen för mer av det här. Så rullar vi rätt in i den här videon. Kör vi. Skrabb, Chamon och nu Hymmet. Hymmet. 2 mot 3. Hymmet har inte skott. Vilket skott han hade i Hymmet. Vilken träff. Det kunde inte du göra här mot Malmö eller var det... Just... Dennis Hymmet för 3-0. Nej, då fjuttar du på målvakten. Smart. Ja, kommer Jao. Bara för att det är mot Djurgården och det är mitt favoritspel i Degerfors, Jao, så är det snyggare än Hymmet. Det här är en rolig kommentar tycker jag. Hur står Jakob Fidel Zetterström där? Eller vill du säga, hur står TV-målvakten Jakob Fidel Zetterström i det läget? Låt mig förklara det för dig. För jävligt. Oj, Lichholm trycker på! Men jag tycker fan att Jaws är snyggare. Jag tycker det. Alltså, de här jävla frisparksmålen. Inte kul. Okej då. Ni vet. Jag behöver inte säga det. Jävla taskigt alltså. Men frisparksmålen alltså. Ta med Saletros. Det är ännu snyggare. Det här är ju faktiskt rätt snyggt. Den här matchen var ju rätt sjuk alltså. Alltså det där, jag tycker det där är snyggt alltså. Men det är inte snyggare än en frispark i ett derby. Det tycker jag inte. Men det är fint. Det där är ju typ ett, alltså vissa Malmö och Göteborg vill ju få den där matchen till större. Det kan, nej ja. Det är en diskussion. Alltså är det AIK-Djurgården-diskussionen? Aldrig i livet. Men är det Hammarby och AIK-diskussionen? Då kan det mycket väl vara större alltså. Men det är inte snyggare mål så jag kan inte säga det. Jag trodde vi skulle ha roligt idag, hörni. Vad är det här? Vad är det jag bjuds på? Är det här tacket för att jag är tillbaka på YouTube? Alltså, jag vet inte vad jag tycker. Alltså, det där har man ju sett förr från Juganovic. Man har ju sett en frispark från Besara tidigare också, i och för sig. Nej, Besara är snyggare, jag tycker. Ja, det är fint. Det här är snyggare. Det här är snyggare frisparken. Varför? Jo, för jag kom nu överens med mig själv om att Malmö Göteborg är... Jag vet inte om det är större än AIK Bayern alltså. Alltså läktarmässigt, absolut inte. Men ändå historien mellan Göteborg och Göteborgs rivaler Malmö. Det där är liksom en 95 minuten eller någonting. Och det är Martin Olsson som trycker lite. Det är någonting med det här målet. Jag tycker bara det är snyggt. Vi snackar frispark. Frispark. Vad fan, jag kan curl in en frispark om jag vill. Skulle ta 100 försök, men behöver vi inte gå in på. Fan är det här för mål? Kan det komma mer? Pff, fan är det där? Vad är det som händer i Varberg? I första halvlek så gjorde de 2 mål på 1 minut. Och nu är det BP. Vilket jävla avslut. Att göra lika många mål på 1 minut. Torskar inte BP den här? Bjarnason. Inlägg direkt. Det där är... Oj! Det är Matthews! Matchen innan Sirius kom igång så att säga. Ska vi se vad... Åh, så jävla snyggt alltså. Det är så jävla snyggt. Ja, det här är svårt. Det är många så här jämnlika mål. Mot sin gamla klubb. Du sa det.
Dagens fråga. Vilken var Linners gamla klubb som han gjorde mål på? Oj, Becky! Becky! Ja, ska vi jämföra fredagsmålen Besara och den här, så är Besaras lite snyggare. Jag tycker den här det är någonting med det som med ett straff. Jag kommer igen i production. Ett straffmål tycker jag fram. Ja du, det här är fulaste målet hittills. Alla vet att det mest underskattade stället att skjuta på är mitten på straff. Chiplef! Nu har vi tappat lite målsnyggheten här tycker jag, production. Vad som händer? Jag vet redan vilket mål som kommer vinna, så det känns ju bara lite onödigt att hålla på och pendla mellan snygga mål nu liksom. Oj! Han är bra alltså. Ja, det här var ju matchen då man förstod att Sirius är på gång, Varberg motsatsen. Precis där vi talade om det. Tjup. Han är så jävla sjuk på det där, de där avsluten. Det är fan helt sjukt. Fast nu klev han ut skadad här senaste matchen. Så jag vet inte fan hur han mår egentligen. Ja, här har vi det målet. De lyfter in mot Lövgren som har tagit plats i straffområdet. Och Vasic! Och vilket mål av Vasic! Och vilket mål av Nikola Vasic! Snackade du mål förut eller? Herregud alltså. Kolla den här vinkeln. Det är synd att det där skottet inte går så här utan att studsa, eller att det går direkt på det här taket eller någonting sånt där. Det hade varit så jävla mycket snyggare, men det där är och förmodligen kommer vara det snyggaste målet i den här videon. Bicicleta mål liksom, det har vi inte sett. Adam Ståhl gjorde bicicleta. Nej, gjorde han inte. Det var ingen bicicleta mål. Alltså det här är snyggt, för det är en bra pass. Och sen bara klippa han till där. Ja, det går inget bra för Häcken. Nej, det går inget bra för dem. Det är tråkigt. De har ändå hållit ihop bra mot Stockholmslagen tycker jag, Varberg. 1-0 mot Bayern. Torsk. 1-0 mot Djurgården. Torsk. Men fortfarande, det är ändå helt okej. Så gjorde man 2-1 mot AIK också. Torsk. Alltså kylan i det här målet är otroligt, men det är inget, alltså det är inget så här wow vad snyggt mål. Men det är ett fint jävla mål. Och ett mål som typ är det skönaste jag upplevt den här säsongen. Alltså det var så jävla skön känsla. Helvete vad man mådde. Ja du Linden. De vann ju fan den här matchen kom jag på nu. Det är sjukt. Mållåt alltså. Vad är för trams? Och just det. Vi har ju ett mål som inväntar. Det här är snyggt, men vi har ett ännu snyggare mål den här matchen. 2-0, vi kommer vinna den här matchen. Det är 2-0. Så jag grabbar, vi vinner nu. Då kommer aldrig kunna vända det här. När det är typ 20 minuter kvar. Vänta 10 så har de fortfarande en stor chans att vända det, jag säger. Oj, det är Nekvason. Nekvason, heter han Nekvason? Och det är Herman som nickar ner också. Det är någonting med Herman alltså. Riktigt svag mot Gnaget, men... bra, men vad... Åh, nu är det snygga mål. Nu börjar det jobbigt här. Det här är jättesnyggt mål. Det här är jättefint fotbollsmål. Alltså det här är ett fotbollsmål som man undrar bara, är det här Allsvenskan eller är det liksom La Liga? Alltså det är så äckligt snyggt det här målet. Men jag håller Vasic högre för att det är Vasic och det är ett bicicleta.
Men det här är ja, riktigt jävla snyggt alltså. Sällan har jag sett den här säsongen Gustav Svensson så jävla borta. Det målet tillsammans med det han släpper in mot AIK där när Dahlberg och ja, men det här alltså, ja, det här målet hörni. Inte bara för att det är det 3-2 målet i matchen 99 utan också den här träffen. Jag upprepar den här träffen i det skedet. Vad är det här för mål vi kommer få se nu? Och vad är det för avslutning? Men herre med gud, Sjögrell. Vad fan händer? Ja, det där är helt jävla sjukt alltså. Vilken jävla träff. Det är någonting med Vasic Bissa som inte riktigt är där. Alltså jämför jag den med Kennedy Boranikas 2013 mot Halmstad hemma, 3-2 målet där. Så det är inte samma. Det är inte samma aura kring den Bissan. Men det är en Bissa och det är någonting vi inte är vana vid att se i Allsvenskan. Sen är ju Vasic inte den första jag tänker på. Han kommer ju en Bissakleta. Utan det finns många, många andra spelare i Allsvenskan som jag ser det framför. Jag måste ta en titt på den målet igen. Alltså, jag finner inga ord. Alltså, åh, vad svårt det ska vara hela jävla tiden. Bissakleta, som också är ett sent avgörande mål. 2-2 där. Man hämtar upp 2-0 till 2-2. Eller ett mål som avslutar den här kopiösa, bra snack, vändningen från Sirius i matchens sista spark. En sån ren jävla träff. Hur får du den i matchen 99? Jag kan inte bestämma mig. Jag håller nog Vasic lite högre, men det är svårt. Jag dömer ingen om ni håller det här högre. Jag gör absolut inte det. Men håller ni någonting annat den här videon högre, då har ni helt fel. Nej, men det är svårt. Kommentera jättegärna vad ni tycker om den här. Vilket mål tyckte ni var snyggast? Vad vill ni se i framtiden? Kommentera. Ta hand om varandra så hörs vi som vanligt imorgon. Klart slut.